Hej allesammans och välkomna till en ny video. Men vi kommer inte bli så långa eftersom jag spelar in ganska sent. Ja, men i alla fall, jag gjorde fel igen. Förra vinst gjorde vi fel med att vi spelade in video utan videomaterial. Utan videomaterial, men i den här förra videon så spelade jag in utan mikrofonmaterial. Jag spelar med mikrofonmaterial fast med en webcam mic, och det är lätt precis så här. Tillsammans och välkomna till Minecraft Online video. Och kan vi befinna oss faktiskt i huvudstaden fast vi ska till Let's Play. Ja, det lät inte så perfekt, men ja, men då vet ni hur min webcam mic låter. Grattis allihopa. Ja. Och vi fixar också toppen på huset, istället för att skulle se så konstigt ut, så ser du så här just nu. Jag kan se på lite längre håll. Så här ser du nu. Ett litet torn upp där som jag fick av min kära vän. Anonym dock, men ja. Men det var snällt faktiskt. Och idag är det faktiskt en speciell dag för PewDiePie. PewDiePie fyller hela 3 år. Vad fan säger jag? 3 veckor. Vänta. Jag ska typa det. Sådär, och sen här har vi då skelett. Vad gör du? Hej! Oj. Jag vill inte ha tröga tänter. Hej. Inom mat. Nej, men jag odlar melon. Kom. Man hugger den snabbast med sån här. Ska vi ta lite vete? För det har faktiskt växt upp nu, det är riktigt nice. Det också trillade ut ner här under som ni ser. Det är icke kul. Så att vi får faktiskt fixa det någon gång. Det är inte riktigt nice. Men någon gång får vi faktiskt fixa det som ni ser där till exempel. Det är inte kul. Men vad fan gör du? Ja, men jag tänkte att vi skulle sätta lite trapdoors. Troligt. Får tepa han igen. Vad vi skulle göra. Just det, trapdoors. Och nästa video då, vi kan inte avsluta den här videon nu, men då ska jag gå ner mine här. Ska vi göra fixa med den minen sen. Kommer ni riktigt nice. Jag tänker, nu fixar vi trapdoors. Och vi har faktiskt snart 600 prenumeranter. Så vi har hundratals med prenumeranter nu. Det är riktigt nice att verkligen kan säga att man har hundratals med prenumeranter. Det låter så jävla. Varför gjorde vi trappor för? Jag vill inte ha trappor! Jag vill fucking ha... Åh, oh, jag hatar det här spelet. Ibland. När det inte är vill som jag. Fan, jag trodde att han var här nere. Fan, vad är det? Nej. Åh, tack du. Vad gav du mig? Åh, tack! Tack så himla mycket, det hjälpte mig långt. Och det är ju ett jämnt tal, så vilket betyder att vi kan göra så här. Åh, tack så mycket. Tack så mycket. Nu kan vi se till att byggas upp. Då behöver vi lite material. Vi kan byggas upp på taket. Vi tar en stack sten tycker jag. Det är jättefint med sten. Vad gör du? Och där har vi en sån här som busom och trapdoors, vet ni. Som vi har pratat om alla andra avsnitt. Hej! Vad fan gör han? Alltså,
Där. Sen där också. Åh, snabbt! Smör. There we go. Hugger ner den här stolpen. Jag vill faktiskt snart klara vid det här avsnittet. Alltså, för jag gillar inte att göra långa avsnitt. Jag tror faktiskt inte att ni... Alltså, vem åker liksom kolla på 20 minuters avsnitt där man bara bygger? Hur ser det ut? Men kolla vad fint. Nu är det faktiskt ut såklart. Helt jävla klart helt enkelt. Det är så jävla nice. Här kan man bygga ut en liten balkong. Det kan vi faktiskt försöka att fixa. Då har vi inget trä så att det kanske sker sig. Eller har vi... träplantor. Fan. Vad vill grisigt till. Close the door after you, baby. I see you. Okej, då kör vi. Vi kanske kan klara detta. Med 6 trä. Tror ni det? Tror ni kan klara dem av det? I alla fall hoppas. Här då får man en liten utgång. One, two, three, alle. Vänta, fick vi upp den. Tack. Fan, är den här? Nej, det blir för random. Får fan sätta den där också. Blir vi lite mer... Hör du, möjligt. Kom till vad nej. Eller jag kanske också kan hugga. Eller tänd. Det är inte träd som det ondast har på servern, tror jag. Hej YouTube. Så brukar man alltid göra namn lite. Hej YouTube och välkommen. Alltså, varför säger man liksom hej YouTube? Det är ju inte precis YouTube som kollar på sina videos, utan det är ju liksom prenumeranter, alltså redigt folk. Jag ska säga YouTube redigt folk, men liksom det är en sån här enstaka personer som sitter framför varsin skärm och kollar på mig. Det är lite fel. Ja. Nu behöver vi trä. Men här är ju sån här, men vad fan är nedhuggt? Alltså band för att de huggs ner i trädet. Men inte det, fan jag. Jag pallar inte banna med. Inte just nu i alla fall. Har mina skor som tar sig. Jag måste simma här. Det är Death Rider på dem. Eller fan heter det på... Farter swimming. Jag tycker inte man simmar så mycket snabbare nu längre. Man kanske behöver få upp speeden lite. Ja, så var det. Hugger ner det här, ding. Hugger ner det här. Okej, men balkongen blir sista som vi gör det här avsnittet. Och ja, mina längsta avsnitt kommer bara bli 15 minuter ungefär, hoppas jag. Blir de längre så jag ber om ursäkt. What? Är det meningen? Lol. Och sen det här trädet.
Fan vad alltså det har gått snabbt på PS4 på bara 3 veckor alltså. Jag har kommit hur långt som helst. Vad är du, Mr. Vatter? Wow, vad är du? Ja. Jag ska skill. Så kör vi här. Nu kan vi helt enkelt bygga på en balkong. Balkong! Inte balkong, låter lite fel. Faller fråga mig. Alltså, vi kan bygga på en balkong. Alltså, vad fan har jag för humor? Alltså, sitter han så dålig som man skriker. Sorry för er som är lite yngre liksom, jag menar inget illa. Bör inte säga balkong nu, för då blir era föräldrar som får rasen förbannade på mig så att hälften vore nog. Vad vet du om min mamma? Du kommer någon kommentera. Jag bara, nej, inte din mamma utan din familj. Eller dina föräldrar. För de ingår väl i din familj, antar jag, hoppas jag. Kör vi här. Fan vad perfekt jag blir nu. Fan vad perfekt. Är det bra att dricka saft så här sent? I don't think so. Jag kan inte snart dricka vatten. Man är inte bra att dricka vatten när det är så sent heller. För då somnar man eller. Men det gör det. Det är min tanke. Vad man gör? Gör man så här? Nej, så gör man ju sån där. Det kan vara sån här i mitten. Sådär, jag ska få se vad jag tänker. Jag tänker så här. Det är ganska simpelt. Sådär. Här ligger det som. Sådär, fast nu så flyger ju de här. Jag får typ sätta en till som är under så. Tada! Balkongen är nu färdig. Fast det ser inte så jävla bra ut. Men då får man typ byta det här till. Vi kan se hur det ser ut. Det ser ganska nice ut faktiskt. Nej, det gör det inte alls. Hur fan kan vi göra det snyggt? Hur? Sen så där typ bam. Och bam. Vad blir det här? Sen här bara bam bam. Sen här bara bam bam bam. Nej, det blir inte så snyggt. Typ en stack. Jag behöver ingen sån där just nu, men jag kan behöva senare. Sätter vi stacket här. Men bort! Ska se, nu så börjar se ut som någonting hörni. Nice. Ska vi ut och ska vi designa lite här uppe. Ja, men ja. Nu börjar vi inleda mot sitt slut. Nej, tänker alla, men ja, sånt är livet. Oj. Ja, då har vi lite fina solstolar här. Kan ett bord här, oj. Ja, men tack för att ni kollade. Hej då! Och ja, såklart ska typ Mr. Vatter, alltså min sån här dammsugare, min lilla slav. Men ja, tack, hej då. Do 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 do.